Taxifahrer. Tapeten snurrar runt. Ryggmag byter plats. Hur ska jag förhålla mig? Jag ska komma och rädda mig. Hur är det att hoppa mark? När man är höjdrädd. Autopilot. Du är en idiot. Autopilot. Stänger du av kommer du krascha. Autopilot. Du är en idiot. Autopilot. Stänger du av kommer du krascha. Nästa tåg rullar snabbt förbi. Och på tvn är alla på spåret. Jag har ingen att hålla i. När jag trillar ner i hålet. Kaninerna hoppar runt. Grannen lägger en lapp i dörren. Snälla sluta med ditt strunt. Fly me to the moon. Hur ska jag förhålla mig? Jag ska komma och rädda mig. Hur är det att hoppa mark? När man är höjdrädd. Autopilot. Du är en idiot. Autopilot. Stänger du av kommer du krascha. Autopilot. Du är en idiot. Autopilot. Stänger du av kommer du krascha. Du är en idiot, autopilot. Stänger du av kommer du krascha, autopilot. Du är